Det här är ju ett märkligt år. 2017. Det är 100 år sedan general Allenby klev av sin häst och gick in genom Jaffa-porten. Då engelsmännen hade erövrat med arabisk hjälp, erövrat Israel. Samma år, lite före den här erövringen, så utfärdade den engelska regeringen den så kallade Balfour-deklarationen. Där man lagom otydligt, eller rättare sagt väldigt beklagligt otydligt, skrev att man ville upprätta ett nationalhem för Israel, för judar i Palestina. Så det är 200-årsjubileer. Sen var det ju 1947 som man utropade Israel som stat. Och det är 50 år sedan sexdagarskriget.